Kristoffer Persson. Till att börja med, god fortsättning på nya året. Tack så mycket. Läget? Ja, det är bra. Hur ser du på att möta Modo ikväll? Det ska bli jäkligt roligt faktiskt. Det har varit lite uppehåll här över nyår och vi har fått finslipa våra detaljer lite. Vi har inte varit nöjda med spelet de senaste matcherna, utan vi har fått repa upp här de sista dagarna och få träna bra. Så det blir gött att vi drar igång igen. Kan du säga något vad det är för detaljer ni har tränat på? Men det är väl allt vårt spel helt enkelt. Alltså, vi tycker att vi har kommit ifrån våra ramar lite och är tvungna att repa upp det lite. Så det ska jag i tanken att det ska sitta ikväll. Vad kan du säga om Modo? Ett lag som har haft det tungt under hösten. Spelat upp sig med sin nya tränare Andreas där. Det ska bli en intressant match. Vilka faktorer kommer bli avgörande för att vinna matchen? Att vi spelar vårt spel, att vi hittar vårt spel med fart och aggressivitet och enkelhet i spelet som vi vill spela, så vet vi att det finns inget lag i den här serien som mäktar med oss. Vi är inne i 2016 nu och har spelat väldigt många matcher hittills. Och det börjar närma sig slutet av säsongen. Hur går tankarna inför det som komma skall? Man får försöka lämna det bakom sig lite. Alltså, man måste leva i nuet. Det är många matcher kvar och det är viktigt att plocka poäng och det är viktigt att få hemmafördel såklart. Och vi leder serien. Det är en jäkla merit och det är viktigt att fortsätta göra det också. Hur slutar matchen ikväll? Oj, jag tror det blir en tuff match. Vi är inne med 4-1. Kör hårt.